Tre Kronor är klara för kvartsfinal. OS-guldtränaren Bengt-Åke Gustafsson är med oss när vi blickar framåt slutspelet och matchen mot Kanada. Eller förhoppningsvis Kina. Ja, Sverige är klara för kvartsfinal som bästa tvåa trots övertidsförlusten nu här senast mot Finland där man ledde med 3-0 men förlorade med 4-3 efter förlängning. Vad säger ni om poängskörden Sveriges grupp? Den var väl ganska väntad på förhand skulle jag säga, men med tanke på utgångsläget de hade inför sista perioden mot Finland idag så sitter man här och är lite bitter över de här 7 poängen, att de borde ha varit 9 poäng. Men gör du det verkligen? För innan, om jag ska fråga dig innan turneringen här, så att Sverige kommer att ha 7 poäng, hur skulle du ta det? Nej, men då hade man ju sagt, ja men det är fair liksom. Ja. Det var, de kom iväg, tog de här 2 segrarna, första 2 matcherna som man skulle slå liksom, tog de pengarna de skulle få. Men nu sitter man här och är lite förbaskad ändå. Lite komiskt ändå när vi hade spelat in ett program här häromdagen om att den svenska största vändningen är genom tiderna. Och nu är det helt plötsligt så blir det den finska största vändningen genom tiderna troligtvis. Liksom. Så att, man kanske gör något liknande program borta i Helsingfors imorgon. Någonting. Ja. Om vi kollar på själva matchen då, det var ju otroligt mycket utvisningar. Men generellt, var det en bra hockeymatch? Ja, men den blev ju sönderryckt av de utvisningarna och jag blev förvånad över den dåliga disciplinen som Finland framförallt hade i andra perioderna. Det är någonting som man ser sällan ett finskt hockeylag som faller ur ramen så tydligt som de gjorde där. Speciellt ett Jukka Jalonen-lag. Så att jag blev väldigt förvånad och lite förbryllad över det. Men sen matchen, det går ju nästan inte att bedöma matchen i och med att det var så mycket utvisningar och att hela matchen präglades av utvisningar. Så jag tycker att det är svårt att liksom ge någon sorts kvalitetsstämpel på den. Mm. Bra att Sverige fick igång sitt powerplay lite mera. Gör gärna med det kommer bli viktigare längre så bättre det här går. Tyvärr så släppte vi in lite på mål boxplay också. Så att det var ju jämnar väl ut så lite grann, men jag gillar ju såna här matcher där det blir lite tufft och lite fult. Jag är lite gammal dinosaurie liksom. Det ska vara, men det ska ju vara Sverige Finland tycker jag. Så att det var lite kul då, att de får vänja sig inför ett eventuellt slutspel. Och frågan vi alla ställer oss här nu, vem kommer vakta målet nu här i kvartsfinalen för Sverige? Ja, vi satt ju här innan och var helt säkra på att det skulle vara Lasse skulle jag säga. Men jag skickade ett sms här till ledningen och de sa det att de hade tyckt att Hellberg var hetare. Liksom. Och det kan jag någonstans köpa ändå. Jag tycker att Lasse gör väl en okej match mot Lettland. Han gör en jättebra räddning sista sekunderna för att hålla Sverige kvar. Men jag tyckte Hellberg kanske har såg bättre ut mot Slovakien rent generellt. Så jag har ju egentligen ingenting att säga om det. Mm. Men nu är ju frågan, vad gör man nu? Liksom? För nu har man ju liksom satt sig lite grann i en dålig sits kan jag tycka. Liksom. Nu ska man in med Lasse igen nu liksom, som har vilat några gånger. Det blir mycket press på honom. Ja, det blir svårt att se. Men någonstans så kanske man ändå ska gå tillbaka till Lasse igen då. Ja, men visst, det känns som att det blir Lasse nu. Ja, absolut. Lite tråkigt, men nej, men hade han gjort det, klappat igenom första matchen, då hade det ju varit verkligen så här, okej, men vågar man kasta in honom igen? Men jag ser inga problem att han gjorde ingen dålig match, Lasse Johansson heller. Så att jag säger, som jag gjorde inför förra matchen, jag blir förvånad om han inte står. Ja, det är ingen målvaktskris. Nej, det kan man inte påstå. Man skulle kunna slänga in Reidevård, det hade varit kanon också. Ja, precis. Lukas Wallmark då? Sveriges bästa poängplockare, framförallt målskytta. 4 mål. Vad säger du om honom? Ja, men imponerad. Han har ju fått en, som vi också lite inne på i förra programmet, en väldigt tacksam roll där i powerplay och har ju ett otroligt bra direktskott. Det såg vi redan i JVM för en massa år sedan. Och så där. Så att, kul och imponerande. Det är spets, va? Det får man verkligen säga. Där har han lobbade in den då. Han lobbade in pucken då över honom också. Han kom lite fel målaktig där, men ja, det blir kul. Vi behöver det. Vi behöver det. Wallmark är Sveriges hittills bästa spelare. Ja, men det är väl svårt kanske att säga något annat. Men jag tycker att det är 5-5 vill jag lyfta fram en sån som Marcus Kryger som jag tycker har varit väldigt bra. Och Max Friberg och Kim Nordström, den enheten tycker jag nästan varit bäst i 5-5. Men gör man 4 mål på 3 matcher så. Den femma var ju vår bästa tycker jag. Ja. Halva, för, alltså första, de sätter press och de vet ju liksom vad som krävs för att spela den här typen av hockey på liten rink också. Men det är svårt att hålla bort Tömmernäs tycker jag också. Han är så jäkla backgeneral där bak. Alltså, det är så häftigt. Man känner sig så lugn när man sitter hemma i soffan och tittar. Liksom. Det känns som att det går i slow motion. Han slår lite flipppassningar. Liksom. Han är ganska stor också. Liksom. Han är ingen liten hockeyspelare heller. Men, så han håller jag högt också. Nu är vi inne på backarna här. Och Filip Holm fick ju en lite ful tackling. Där jag hoppas att han mår bra efter det. Men vad betyder det här tycker ni för gruppen och backarna? Att han nu kanske är borta? Ja, men det blir lite annan typ på backen i och med att Hultström kommer in. Men rent kvalitetsmässigt så har Sverige så pass bra bredd att egentligen alla utom Tömmerna skulle kunna försvinna. Man skulle kunna ersätta med en väldigt bra back. Så rent kvalitetsmässigt kanske inte ett jättestort tapp, men man får bygga om lite grann i backparen.
Vi tappar ju mer än tvåvägsback egentligen och kanske sätter in en mer offensiv back, så det är väl enda stora skillnaden lite grann. Så vi får väl se hur det här går, men naturligtvis tråkigt för Filip. Det är aldrig kul om det nu är en hjärnskakning när vad det än är, men för svensk del och laget så blir det inte ett jättestort tapp. Ja, men vi väntar då för Sverige i kvartsfinal. Ja, vi vet ju inte riktigt än här nu. Vi kollar på slutspelsmatchen så ser vi i alla fall att den som vinner mellan Kanada och Kina som Sverige kommer få möta. Vi kommer prata mer om playoff-matcherna om en stund. Men först tycker jag vi hör med den tidigare VM-guld och OS-guld förbundskaptenen Bengt-Åke Gustafsson vad han tycker om årets turnering. Tjenare Bengan! God dag, god dag! Hur är läget? Ja, det är som vanligt en söndag. Man har suttit framför tvn hela dagen och tittat nu. Så att det är skönt att det är måndag så man får börja röra på sig igen. Ja, men vad bra. Vad tycker du om Tre Kronors OS-turnering hittills? Ja, det har varit sådär. Idag tycker jag framförallt två första perioderna var riktigt, riktigt bra. Då, men... Det står ett annat steg framåt, så jag känner som att nu visar de verkligen att de kan grabbarna. Så att, men tyvärr så var den klassiska 3-0-grejen och lite passiva och det straffar sig. Du har varit med och vunnit de här korta mästerskapen. Det är ju en kort och intensiv period, både som spelare och ledare. Finns det någon gemensam nämnare i de här lagen du har varit en del av eller tränat som har nått framgång? Ja, det är ju det att man lever för stunden och går vidare bara nu. Det går ut på helt enkelt. Och, ja, det är en ny utmaning snart här, så att det är bara att ladda om och ja, bita det sura äpplen. Så man kan inte vara nöjd med det, för man är glad att man har gått vidare och klart på det viset. Då, men det är ändå liten uppförsbacke man ställer till det där. Om vi kollar på nästa motstånd, blir sannolikt Kanada här i kvartsfinal. Hur ser du på det motståndet? Nej, det är klart att det är ingen lätt uppgift då. Och, jag menar, de är ju vana. De flesta kanadensarna är uppvuxna på små rinkar och alltihopa. Där, så de har ju det i kroppen. Då, så att det är ju en klar fördel för dem. Då, så att det är ju, det kan ju påverka. Men jag tror säkert att... Om killarna visar samma attityd och inställning som de gjorde i de två första perioderna idag, så tror jag säkert att vi kan vara där och nagga dem lite i kanten. Och, bra målvaktsspel så kan det räcka ganska långt. Finns det speciellt här då? Jag kan ju tänka mig att du själv spelar mycket mot Kanada och även tränar mot Kanada. Är det något speciellt man ska trycka på? Nej, man vet ju att det blir fysiskt spel. De vill ju fullfölja hela tiden alltihopa, och det gäller ju bara helt enkelt att spela som Sverige gjorde idag. Jag tycker man gjorde mot finnarna, att man tar sätter stress på dem också, kan vi återvinna puckar, och så kanske man ska ta lite mer. Det var ju ganska bra faktiskt. Det var ju mycket powerplay i andra perioderna, men mycket avslut då, och ha trafik på mål. Det är dit man måste komma in innanför då, och samtidigt defensivt boxa ut då, för att det är deras styrka också i vårt Amerika, att puckarna ska in på målen. Men du Måns, du hade ju någon bonusfråga här, hörde jag innan. Ja, precis. Jag har hört rykten här om att du hade Fredrik Varg som lite av en favoritspelare där i Tre Kronor. Stämmer det? Ja, favorit. Han var ju kille som kom till jobbet och verkligen jobbade då. Det är sånt man måste ha. Det är ju, de killarna är ovärderliga i alla lagbyggen. Då, för mig som ledare har jag alltid sagt att alla är viktiga. Alltså det är de som gör målen är viktiga, men de som gör skitjobbet och täcker skott och spelar boxplay och gör grovjobbet hela tiden, de är lika viktiga. Då, så att alla har en viktig roll i ett lag. Då, så att det är inte bara målskyttarna som ska lyftas fram, inte. Ja, det är exakt samma här. Det är jag som gör skitjobbet här också, det ser du ju. Ja. Finlirarna sitter bredvid bara. Exakt. Ja, jag förstår. Ja. Ja, men du, tack så mycket Bengt att du var med. Någon måste göra det. Absolut, så är det. Jag tar på mig det även här. Ja. Stort tack för att du var med och sköt om det. Ja, det är samma. Tack så mycket. Ja, mer Kanada ska det bli nu när Tellan har scoutat. K-
Kanada som slutade tvåa i sin grupp efter USA. Enligt oddsen så är de tredjehands favorit till att vinna hela OS här. Hur passar Kanada det här Sverige? Bra eller dåligt? Oh, men det är så svårt att säga. Man har inte fått något riktigt grepp tycker jag om Kanada så långt. Men i och med att det är det här snacket om liten rink som jag pratar ganska mycket om, så är det väl en viss fördel för Kanada där. Mm. Men jag vet inte, jag har inte riktigt fått någon bild av vilken kvalitet de håller och vilka spelare man ska se upp med. Det är ett ganska svårläst Kanada så här långt. Mm. Tur vi har Tellan som har scoutat Kanada. Exakt. Lite plus, lite minus. Det kommer här snart på listan, tänkte jag säga. Jag ska inte slänga ut allting som jag kan om Kanada här. Men jag håller med om att det har varit lite svårbedömt faktiskt. Det är liksom matchen mot USA, den står väger lite grann. Men USA vinner till slut ändå med deras speed. Så vi får se vad som händer helt enkelt. Mm. Och ditt första plus här, bäst när det gäller. Ja, men det är väl också så kallat understatement när det gäller till Kanada. De är ju kliver ju alltid fram när det väl gäller matcherna. Tre OS-guld där på 20-talet. Kan det bli fjärde? Man vet aldrig när det kommer till dem. Mm. Vi såg det i VM också. Inledde med tre raka förluster. Behövde vinna resten av gruppspelet. Behövde få lite hjälp av andra resultat. Lyckades ta sig in på något märkligt sätt i slutspelet. Och sen så var det ingen snack om saker när de vann VM-guld. Så att, man kan verkligen säga att de höjer sig när det börjar betyda saker. Så mycket kan vi säga. Vad var att vara bäst när det gäller? Den erfarenheten har ju förbundskapten Claude Julien. Det är din nästa plus. Ja, verkligen. Bra uttal där förresten. Franskandensiskt uttalet där. Nej, men verkligen. Han har ju varit med och bidragit till många segrar, tänkte jag säga. Sist så var han i Stanley Cup-final med Montreal förra året. Men har även vunnit Stanley Cup med Boston. Så att en ledarskapsfråga behöver inte liksom betynger det här laget för att de har, utan en bra ledare bakom bänken som kommer leda det här laget framåt. Även Jeremy Colliton finns med på bänken där som fick Julien kom in lite sent eftersom han var ut för en olycka före mästerskapet och jag tror han halkade och slog sig ganska illa, så att Colliton fick ta de första matcherna, men nu är Julien på plats och kliver in när det börjar gälla lite. Hoppas att han ska på sig några broddar här nu och sen klarar sig, va? Exakt. I den åldern. Exakt. Finns det spelare du väljer att lyfta också? Eddie Pasquale. Ja, alltså jag är så imponerad av dina uttal här faktiskt. Det är sjukt bra faktiskt, Fredrik. Nej, men han har gjort det jäkligt bra. Han kommer väl lite grann som en spelare från Nordamerika som inte riktigt lyckats där borta. Kommer och landar till slut i Jaroslav Lokomotiv där han verkligen har lyft. Och har verkligen varit en av ligans bästa målvakter i KL under en ganska lång period här nu. Även har jag hört talas om att han tjänar bäst betalt också. Vilket också ibland är viktigt. Så att han får vi se upp med. Men som tur var så finns det även minus här på Kanada att hitta. Ja, och jag letade långt ner i säcken här med statistik och alltihopa. Men om man ska titta på det här laget så har de faktiskt inte så jättemycket internationell erfarenhet. Jag kom fram till några siffror här som jag ska leta upp här. Men jag tror att det är 112 matcher tror jag som de har totalt på OS och VM. Mm. Så det är inte så mycket. Och Sverige har 218 om det skulle mötas. Så att det är i alla fall en 100 matcher mer. Men vad betyder det då? Det är lätt att bara säga det, man går och gräver ner sig djupare. Betyder någonting? Liksom. Ja, jag vet inte. Det kanske är mer viktigt att man spelar på liten rink eller någonting. Men det kan ju vara liksom... Det är ju trots allt lite annorlunda hockey när det kommer till internationell hockey, tycker jag. Alltså det blir det här slutspelstänket och såna grejer. Många av de här spelarna som är från Nordamerika, de kanske inte har spelat de här absolut viktigaste matcherna heller på den här nivån. Så att där kanske Sverige har lite fördel. Mm. Tycker du att man i Sveriges läge då skulle satsa på att ta ut fler Jakob Delarås-typer som ändå varit med och spelat på VM-nivå, att få in ännu mer internationell erfarenhet? Att man ska ta med en Carl Söderberg-typ för att han har erfarenhet och så vidare? Ja, där ska man nog tänka mer på fart, tänker jag säga. Med Delarås tycker jag har mer värde på så vis också, men det är svårt att hitta de här internationellt skickliga spelarna också här i Europa också, kan jag tycka egentligen. Men, så att, jag tycker egentligen att Garpen har tagit ut i lag som han har kunnat ta ut. Visst, han har kunnat tagit ut mer spets som vi diskuterat tidigare. Men just den biten så, nej, jag vet inte riktigt. Mm. Tycker du? Tack så mycket. Bra scoutat, Tella. Ja, den var väl sådär den här veckan, va? Den här gången. Nej, riktigt bra. Vi får se vad som händer. Ja, nu ska vi kolla in slutspelsmatchen och snacka ner Damkronornas turnering. Ja, på tisdag börjar slutspelet i OS och vilken playoff-match tycker ni ser ni mest fram emot? Men jag är lite spänd på Slovakien-Tyskland. Det låter kanske inte som den sexigaste matchupen, men det är två lag som jag hade förväntat mig lite mer av. Och jag tycker tyskarna såg rätt pigga ut mot USA i sista gruppspelsmatchen. Så jag tror att de kanske börjar varva upp lite grann där, så det är lite spänd på att se. Tellan, va? Ja, jag har Tjeckien-Schweiz. Jag har ju hållit Tjeckien lite grann som en underdog i det här. Liksom. De har börjat väldigt knackigt, kan jag tycka. Liksom. Och sen helt plötsligt så slår de Ryssland med 6-5. Och Krejci börjar göra poäng. Och helt plötsligt så vet man, får Tjeckien lite medvind, då är de farliga också. Så att, se upp för Tjeckien.
Och jag är väldigt imponerad av vårt grannland Danmark här. De har ju vunnit både över Tjeckien och Schweiz i gruppen och hamnar bara en poäng bakom Ryssland. Det känns som Danmark tagit steg. Ja, verkligen. Och verkligen tagit chansen nu här när NHL-spelarna uteblev. De kvalade in med hjälp av NHL-spelare skulle säga, i OS här. Och har nu tagit chansen när de ändå inte är så långt efter, om man ska säga det, spelare för spelare. Så att jag också imponerar dem faktiskt. Mm. Passar inte bättre dock för Danmark att spela på liten rink med de här bjässarna baktill? Ja, jag tänker exakt, liksom att med, det blir liksom faktiskt, så att jag tror att de har spelat efter sina förutsättningar. Så det är ett smart drag av ledarstaben faktiskt. Mm. Mm. Och för Sveriges del så väntar ju förmodligen då Kanada i kvarten. Här skulle man vinna den matchen såklart vet man inte riktigt än vem man möter. Det är ett rankingsystem som går där. Men hur är chanserna för medalj för Sverige, känner ni just nu? Men relativt goda ändå. Jag tycker att det är en öppen match mot Kanada, om vi nu förutsätter att det blir det. Och det är så pass jämnt mellan lagen i år, så det finns egentligen 5-6-7 medaljkandidater. Mm. Och Sverige är absolut där, och de är väl rankade ungefär 3-4 som vi hade inför turneringen, skulle jag säga. Kan man bara skaka av sig den här sista perioden mot Finland nu, så tror jag att man är, för man har gjort det väldigt bra fram tills. Det är egentligen en riktigt dålig period som Sverige har gjort, så kan man skaka bort den, så tror jag absolut att vi har medaljchans. Ja, men det är lätt att glömma bort det. Det känns som alla fokuserar nu bara på den perioden. Sista perioden mot Finland. Resultatet styr tanken. Det finns en gammal sån här grej som man brukar tänka på. Så är det. Mm. Om vi kollar på Ryssland som fortfarande favoriter enligt oddsen till att vinna OS. Men du, Måns, har ju flaggat tidigare för Finland här. Står du fast vid det? Ja, men det gör jag. Med tanke på den här imponerande vändningen mot Sverige också, så höjer ju det moralen ytterligare. Och jag tycker de ser ut ungefär som förväntat. Och jag tror att de också bara kommer varva upp mer och mer. Får igång Olkinuora, den andra målvakten här nu också. Så nej, jag tror Finland kommer, jag tror fortfarande på dem. Mm. Men om vi kollar på oddsen då, USA 11 gånger pengarna, Tjeckien 18 gånger pengarna. Mm. Ditt lite kära Tjeckien, tyckte jag säga. Va? Kanske har någon tjeckisk påbrå. Nej, men det är helt klart spelbart, tycker jag. Jag tycker även USA har sett väldigt imponerande ut med deras 15 college-spelare som åker runt där, och jäkla fart faktiskt. Mm. Så att det är lite förvånande, tycker jag, att USA har ändå 11 gånger pengarna. Mm. Det som är problemet för USA, att vi har sett även i VM, att de är ofta bra tidigt i turneringarna. Sen när det blir medaljmatcher så orkar de ofta inte riktigt. För det är ofta ett ungt lag, det är ofta college-spelare. Får inte ihop det när det väl gäller, utan då är det Kanada som står där som mästare ändå till slut. Men vi får se, det kanske är gången USA får ihop det. Mm. Det blir spännande att följa här. Men nu ska vi kolla till damhockeyn här, där Sverige åkte ut mot Kanada i kvartsfinal. Hur ser ni på deras insats här i OS damkronorna? Ja, det är väl, alltså, om man tittar på turneringen innan, så var det ju väl målsättningen att komma till kvartsfinal. Men sättet man förlorar mot Kanada på, det är ju ändå liksom en så här, jag vet att Kanada är bättre, men torska en kvartsfinal med 11-0 liksom, det känns ingen bra i kroppen, tycker jag faktiskt. Nej, jag vet inte. Jag hoppas att det här ändå på något sätt lyfter svensk damhockey framåt här. Att de får de resurserna de behöver. Förhoppningsvis kommer in mer ledare som får bra betalt och kan leda de här tjejerna liksom, så att vi kan utveckla dem och bli bättre som hockeyspelare. Det tror jag är absolut en av de viktigaste sakerna här framöver. Ja, jag är inne på samma spår där. Och min stora käpphäst här är ju att jag tycker att det är ett problem att Sverige vann de matcherna man ska vinna och förlorar de matcherna man ska förlora. För att det är inte okej att vi går in i ett OS och det är liksom väntat att Sverige förlorar mot Japan. Att det är väntat att man har problem mot Tjeckien och Danmark. Sen är det ju den nivån Sverige är på. Men jag tycker det är tragiskt att där man hamnat. Att det är så här, ja, men Japan är ju frammarsch, de är ju riktigt bra. Ja, men varför är de det? Varför är inte Sverige det? Mm. Jag kan bli lite less på snacket att det är att så här, ja, men de vann de matcherna de skulle vinna. Ja, men vad är det som gör att Japan går in som favoriter mot Sverige i en hockeymatch? Det tycker inte jag är okej att det är så, om jag ska vara ärlig. Det känns ändå som det är en liten nystart ändå. Man tog sig till OS, det är mycket yngre lag. Ja. En bra erfarenhet för framtiden. Verkligen. Absolut. Det är alltid bra att kunna jämföra sig. Det var, om man ska ha någon typ av kritik innan OS, så var det att de kanske skulle ha spelat på ett lite tuffare motstånd om de fick de matcherna som känner av någonstans var de ligger till. Men nu vet de någonstans var de ligger till och hur mycket de behöver mer träna för att ta nästa nivå. Och det vet även förbundet. Och Uffe tror jag är helt rätt person att leda dem framåt. Mm. Inför turneringen pratar vi mycket om Emma Söderberg, målvakten här. Hur tycker ni? Hennes insats. Ja, femstjärning får man nästan säga utifrån förutsättningarna i alla fall. Kastas in ganska sent på ändå få en besked att hon ska bli första målvakt. Hon hade nog räknat med att kanske få stå någon enstaka match på sin höjd. Men går in, startar alla matcher och gör liksom allt man kan begära och ganska mycket mer därtill. Mm. Är du förvånad över prestationen? Ja, alltså lite både och. Alltså, det är starkt psyke för mig ändå att säga av Emma och klara av det här. För det var ju liksom krisrubriker. Sara kan inte komma, hon får stanna, vår målvakt som vi har haft i flera år. Och liksom varit en stöttepelare och liksom den som svenska landslaget har lutat sig mot när det liksom är. Nu var det ju så att Emma tog över och det visar på väldigt starkt psyke, tycker jag. Och jag tycker att hon gör väldigt mycket viktiga räddningar i matcherna och håller Sverige kvar. Så att
Det ska bli kul att se om hon nu kommer ta över kanske till och med från Sara. Det vet man inte. Vem vinner då OS-turneringen för damer? Kanada vinner. Varför då? Nej, men de säger själva att de är ett av sina bästa landslag någonsin. Och jag tycker man ser det. Jag menar, de, vad var det, blev det mot Finland 11-1 eller något sånt där? Liksom. Det säger allt om vilken otrolig kvalitet det finns i det här laget. Mm. Ja, det, jag kan inte säga någonting annat heller. Då så skulle jag sitta här och ljuga, tänkte jag säga. Så att jag tror Kanada kommer defilera in det här ganska så enkelt. Mm. Mm. Vi får helt enkelt se vem som vinner damturneringen. Men vi håller tummarna för vårt kära Sverige och Tre Kronor. Det här turneringen som alltså spelar kvartsfinal på onsdag mot förhoppningsvis Kina. Eller? Ja, då ska det mycket till för att det inte ska bli medaljmatcher som vi kan säga. Vi får helt enkelt se hur det går. Och följ oss gärna på sociala medier och svenskaspel.se/ishockey. Så ses vi snart igen för att prata ännu mera OS. Tack och hej för idag.